På Svenska Hjältar-galan som var för ett par veckor sedan, då utsågs grundaren av den ideella organisationen Unga Själar till årets eldsjäl. En väldigt bra titel. Mm. Ja. Och det för sitt viktiga arbete för barn i ekonomisk utsatthet. En väldigt väl förtjänt utmärkelse. Hjärtligt välkomna. Jag säger Fadouma Mohammed. Fadouma Mohammed. Fadouma Mohammed, precis. Mm. Och Amina. Ja. Mohammed. Och ni är systrar? Vi är systrar. Ja. Välkomna hit. Och ni får en applåd. Och vad fina ni är. Tack så jättemycket. Superfina. Tack. Hur kändes den utmärkelsen att få den då? Helt ofattbar. Alltså jag kunde inte ens förstå att det hände. Själva nomineringen i sig var något som jag aldrig hade trott skulle ske. Men att sedan bli utsedd till årets eldsjäl, det känns fortfarande overkligt för mig. Mm. Men jag är extremt tacksam. Varför tror du att du blev det då? Det är hårt arbete. Jag tror att det är många, många barn och ungdomar som uttryckt just den här glädjen och tacksamheten och den här känslan som inte går att beskriva. Mm. Har utmärkelsen betytt något nu i efterhand? Absolut, ja. Uppmärksamheten förstås. Definitivt. För du var med på galan så nämnde hon precis innan att vid årsskiftet, då är det då pengarna börjar ta slut. Och det är då vi känner så här, okej, vi har en liten summa kvar. Vad ska vi göra? Hur ska vi använda de här pengarna? Vilka ska vi hjälpa? Mm. Så vi var väldigt kluvna. Och sen när Fadouma fick det här priset och vi fick den här extra summan, men även när man såg henne på tv och fick höra om vad vi gör, då var det jättemånga som skänkte pengar och sa, det här vill vi att ni ger. Till föreningen. Så nu har ni lite slantar att begå bra saker under nästa år. Precis. Berätta om verksamheten. Hur går det till? Vad är det ni gör? Det man bland annat gör är att man kan ansöka om det här stödet. Vi har en hemsida. På vår hemsida så står det kriterier kring hur man går tillväga. Beviljar vi ganska snabbt. Det tar ungefär 2-3 dagar. Vi läser igenom och så brukar det inte vara ett problem utan... Har man med det som krävs, kriterierna, personbevis och så vidare, så är det bara att fylla i, skicka in och sen hjälper vi. Hur kan det låta då? Vilka önskemål är det? Det kan vara, hej, jag vill att mitt barn ska gå på fritids, vi har inte råd, vi behöver den här hjälpen. Och då tittar vi bara igenom, ringer, hej, vi har hört att det här behöver hjälp med, vi hjälper till. Ja, ni gör en koll då? Koll. Och sen kan det variera också, det kan vara ett SL-kort, det kan vara... utflykter, besök på olika museum, det kan även vara det kan variera från familj till familj. Gröna Lund. Biobesök, det kan vara födelsedagsfirande. Det är från person till person så varierar det verkligen ganska stort. Det här är i Stockholmsområdet, va? Ja. Och vad är det, ett hundratal önskningar som hundratal. Ni försöker? Nu, framförallt nu när vi har varit med i lokala tidningar och Aftonbladet och Svenska Hjältar, det har ju utökat en hel del nu. Så nu får vi in flera. Framförallt nu 2021 så förväntar vi på en rejäl ökning där. Så, hur tycker ni att behovet ser ut? Hur många barn är det som vill göra saker men som inte har ekonomiska förutsättningar för att göra det? Jag ser det här behovet dagligen. Utifrån yrkesroller som vi har haft tidigare. Tidigare jobbade vi som fritidsledare, såg det det. När vi jobbade som det, såg det i området där vi växte upp, ser det nu, jobbar som lärare, ser det hela tiden. Det är väldigt stort behov. Ja. Men vi ser jättelite utav det. Men vi vet att det finns en lucka i vårt samhälle som behöver fyllas på. En ganska stor lucka. En ganska stor. Ni har ju hållit på ett antal år. Du grundade ju det här, Fadouma. Vad har du sett under årens gång? Dels i början så var det ju, fick vi inte in så många ansökningar på grund av att man kände inte till oss så väl. Men nu genom åren, då är det dels via våra sociala kanaler, för man får även lämna in önskemål där om vad det är som man önskar att göra i området eller utflykter. Och det bara kommer allt fler och fler och fler. Så har ni sett att önskedrömmarna har förändrats genom åren? Alltså skiftat till något annat? Faktiskt inte. Nej. De ser allt nästan oftast lika ut. Mm. Det är fritidsaktiviteter, Gröna Lund. På grund av pandemin så har det inte varit så mycket kring det, men det är nästan alltid samma önskemål som de När man skissar på saker, vad som gör folk lyckliga,
Så det som toppar, enligt all forskning, så är det att göra goda saker. Blir ni lyckliga av att göra de här goda sakerna också? Absolut. Jag blir bara rörd av att tänka på allt det roliga vi har fått uppleva tillsammans med barn och ungdomar. Det ger sån enorm glädje. Det går inte att beskriva hur mycket energi och just drivkraften bakom det. Jag måste säga, det är många som kan fråga, hur orkar ni jobba som lärare och så driver ni den här föreningen? Nu när vi har haft lov, vi jobbar ju som lärare, så vi har haft jullov, men vi har jobbat med unga själar och det är så kul. Jag ser inte ens det som ett arbete, utan det är den här, precis som Fatima sa, den här glädjen, den här energin som vi får oss att fortsätta. Så det är aldrig någonting som vi tycker väger tungt eller är jobbigt, utan vi båda känner exakt likadant. Vi älskar det här. Älskar det. Jag själv är ju uppvuxen i Botkyrka och ett betongbarn och har liksom sett det här på nära håll med utanförskap och fattigdom och så vidare. Så förutsättningarna är inte de bästa i de områdena. Nej. Vad skulle ni vilja liksom förändra om ni fick bestämma? Vad skulle ni vilja göra för att barn i de här områdena skulle kunna få mer av livet i början av livet? Alltså först och främst tycker jag att det är viktigt att inte måla upp förorten som någonting negativt, vilket det oftast gör i media. Och bara att det finns, och sen även tycker jag att det är viktigt att lyfta fram de här eldsjälarna som finns. För det är inte vi bara några få, det är så många som försöker göra så mycket gott för barn och ungdomar. Jag tycker att politiker måste ta större ansvar och se till att de som vill driva det här framåt, som vill hjälpa barn och ungdomar, att man får det stödet som behövs. För vi känner att det är det vi behöver för att kunna fortsätta framåt. Mm. För just nu får vi hjälp av företag och privatpersoner, men vi behöver hjälp från stadsdelen och, så att vi kan fortsätta framåt. För men ni känner inte att regeringen är där och hjälper till och stöttar? Nej, tyvärr. Det känner vi inte just nu. Men förhoppningsvis framöver så tror vi och hoppas på att vi får det stödet. Ja. Jag har en fråga till er, för jag har en idé själv när jag går i pension sen och så här. Eftersom jag tycker språket är så viktigt, både talade och skrivande språket, att försöka hjälpa till att utveckla det. Absolut. Är det rätt spår tycker ni, om man vill göra någonting? Absolut. Vår vision är att eftersom vi båda två är lärare och vi har liksom grunderna till pedagogik, så vill vi faktiskt, visionen är att starta en fysisk verksamhet där vi kan använda av oss och vår lärarkompetens och liksom få med det också, precis som du. Ja. Alltså, idén låter ju... Men då kan vi snacka lite efteråt, kanske. Jo, vi har många tankar och idéer som vi vill förverkliga även vi. Och språket är superviktigt för att man ska kunna ta sig ut i samhället. Men man måste också ingjuta hopp i de här barnen. Det är hoppet och som behövs, som är viktigast av allt, att det ska finnas hopp. Ja, tack snälla för det ni gör. Ja, det tycker jag. Tack så mycket. Och grattis till utmärkelsen. Systrarna Mohammed, tack snälla för det jobbet ni gör. Och ha fin 2021. Tack detsamma.